Wideröes elflygbolag Zero, distribuerad framdrivning och effektivare vätgas. Det är några av nyheterna jag går igenom idag. Jag heter Johan och den här kanalen handlar om regionalt elflyg, eVTOL och drönare. Prenumerera gärna för att inte missa några elflygnyheter, och har du själv några nyhetstips om elflyg så hör gärna av dig. Den här nyheten kom innan jag startade den här kanalen, men den är så signifikant att jag måste ta upp den även om den inte är helt färsk. Widerøe har startat ett dotterbolag, Widerøe Zero, med VD Andreas Kolby Ax i spetsen. De som följer mig vet att jag inte är särskilt förtjust i begreppen nollutsläpp och zero emission när det handlar om transporter, för det är i princip aldrig nollutsläpp i praktiken. Fordon och infrastruktur ska tillverkas, elen ska produceras och inget av det här har nollutsläpp, varken idag eller i närtid. Låga utsläpp kan det vara, men noll, nej det är det helt enkelt inte. Men vi lägger det åt sidan idag, för Widerøe Zero är nog det mest spännande vi kan följa när det handlar om elflyg i Norden. Widerøe har en lång historia av att flyga på ett stort antal korta flyglinjer i norra och västra Norge, där den bergiga terrängen innebär att det inte finns mycket infrastruktur för att ta sig fram på marken. Korta flyglinjer är ju som vi vet väl lämpat för elflyg. Samtidigt skiljer sig elflyg från vanligt flyg, så det är inte bara att byta ut ett flygplan med förbränningsmotor mot ett elflygplan och behålla allt annat lika. Widerøe menar att elflyg skiljer sig så pass mycket från dagens flyg att det till och med är värt att starta ett nytt bolag för det. Så här sa Widerøes vd Stein Nielsen. För att vara fria att tänka utanför boxen så bestämde vi oss för att starta ett nytt bolag inom huvudbolaget med målet att finna vägen till en hållbar affärsverksamhet. Jag har lyssnat till Andreas Kolby Ax, Widerøe Zeros vd, och vet att ett stort fokus för honom är hur man ska bygga upp en lönsam affärsverksamhet kring elflyget. Det finns redan rejäla satsningar inom det här nya bolaget. Det ena har jag redan nämnt ett par gånger. Samarbetet med italienska Tecnam och brittiska Rolls-Royce om 9-sätesflygplanet P-Volt, där målet är att ha det i trafik redan 2026. Det andra är ett samarbete med brasilianska Embraer och deras eVTOL-gren som de kallar EVE. Även Embraer har alltså startat ett dotterbolag för att vara friare att utveckla nya koncept. Med den här satsningen så har Widerøe tagit en tätposition i Norden kring elflyg, och det ska bli väldigt spännande att följa vilka affärskoncept som kommer att utvecklas. Norska Elfly, som utvecklar ett eldrivet sjöflygplan, får 16 miljoner norska kronor i stöd från norska staten för att få en fullskalig prototyp i luften till 2025. Elektra får finansiering från amerikanska flygvapnet för att utveckla flygkontrollsystem för att kunna starta och landa på så korta sträckor som en fotbollsplan. Det här är inte ett elflygplan eftersom elen till elmotorerna alstras av en förbränningsmotor ombord, det är alltså en hybrid. Men jag tar upp det ändå eftersom det är ett så intressant koncept som också skulle kunna vara helt eldrivet via batterier eller bränsleceller. Med 8 små fasta propellrar som ger en distribuerad framdrivning över en stor del av vingarna kan det inte starta och landa vertikalt, men det kan starta och landa på extremt kort sträcka. 30 meter är allt som behövs. En fotbollsplan går alltså bra. Med batteridrift och därmed högre vikt blir sträckan förmodligen längre, men det här är ett intressant alternativ till eVTOL. Det är en betydligt enklare, mer traditionell konstruktion, och kostnaden är som vi vet avgörande för om det ska vara möjligt att använda ett små flygplan kommersiellt. Det lär också bli mer energieffektivt än eVTOL, som är mycket energikrävande när det startar och landar. Med distribuerad framdrivning kan vingarna också göras tunnare, vilket minskar luftmotståndet och därmed gör flygplanet energieffektivare. Jag undrar faktiskt lite varför inte alla elflygplantillverkare satsar på distribuerad framdrivning när det verkar ha så stora fördelar med kortad start- och landningssträcka och ökad energieffektivitet. NASA ska inom några månader vara redo för att testflyga sitt X-57 Maxwell elflygplan som är ett ombyggt Tecnam P2006T. De 2 förbränningsmotorerna har bytts ut till 2 elmotorer. I nästa steg blir det mer intressant och ska flygplanet utrustas med totalt 14 motorer och propellrar i framkant av vingen och uppnå distribuerad framdrivning precis som Elektra.
En skillnad mot Electra är att det sitter större elmotorer och propellrar längst ut på vingarna som driver flygplanet när det är uppe på marschhöjd. Då stängs de små motorerna av och propellrarna fälls in. Poängen med detta är att det så kallade inducerade luftmotståndet då elimineras. Inducerat luftmotstånd uppkommer när luft rör sig från undersidan av vingen till översidan ute vid vingspetsarna och skapar luftvirvlar. På vanliga vingar sitter idag ofta så kallade winglets för att minska den här effekten. Men med propellrar längst ut på vingarna så kan effekten elimineras och därmed blir flygplanet energieffektivare. En möjlig nackdel med att ha motorerna längst ut på vingarna är att flygplanet blir svårkontrollerat om den ena motorn fallerar. Men jag antar att i det här fallet så kan flygplanet i så fall flygas och landas med hjälp av de små motorerna. Pipistrel levererar elmotorerna till NASAs X-57 och kanske har det bidragit till nyheten som kom häromdagen att amerikanska jättebolaget Textron köper upp slovenska Pipistrel. Textron har sedan tidigare kända helikopter- och flygplanstillverkare under sina vingar som Bell, Cessna och Beechcraft. I min senaste video om batterier och bränsleceller så nämnde jag att en av bränslecellsteknikens nackdelar är den låga verkningsgraden. Mycket av energin går förlorad i olika omvandlingssteg så att man i slutändan måste använda mer än dubbelt så mycket förnybar el om man flyger med vätgas istället för med batterier. Men nu kan i alla fall ett av omvandlingsstegen få mycket mindre förluster. Hysata säger att de kan spjälka vatten till vätgas och syrgas med 95% verkningsgrad jämfört med dagens 75%. Det är en enorm förbättring och vi får hålla tummarna att de lyckas med sitt mål att ha den här tekniken storskaligt tillgänglig 2025. Tyska Volocopter tar in en rejäl peng, $170 miljoner. Det ska ta dem till certifiering och lansering av kommersiell drift i ett par städer och det verkar som att det blir koreanska städer. Bara ett par dagar efter den nyheten så annonserade bolaget att de i september byter vd. Nuvarande vdn Florian Reuter har bett att få kliva av och ersätts av Dirk Hoek. Dirk Hoek har tidigare varit vd på Airbus Defence and Space. Joby är klara med ett certifieringssteg till, det första steget av Systems and Compliance Review. 2024 nämns fortfarande som mål för att börja flyga passagerare kommersiellt. Svenska Air Forestry som utvecklar en stor gallringsdrönare lättar för första gången från marken. Wing gör för första gången 1000 drönarleveranser på en dag och är nu uppe i 200 000 leveranser totalt. Sjöräddningssällskapet börjar flyga drönare utom synhåll i sin räddningsverksamhet under en testperiod. Tack så mycket för att du har tittat. Vi ses i nästa video.